4, 2, 1. Åh, gud vad jag blev. Alltså, man behövde pumpa luft och sätta in alltså vattenflaskan i ett rör typ. Och så trycker man in den i pumpen så att den sitter fast hårt. Och så pumpar den upp massa luft i den där flaskan. Och sen så drog jag mig i en spak som hade en röd boll på sig. Så flög den iväg och sen kom den tillbaka. Det var jättekult. Okej, ska jag visa då hur man gör? Ni har pumpat i mycket vatten. Mm. Sätter man in den i den här. Och här får man se till att den verkligen åker på så här, hela vägen. Då har vi det här klart. Nu är det dags för att pumpa. Nu pumpar vi in ett tryck i flaskan. För vi pumpar in massa luft där inne. Ska vi avfyra då? Ja. 3, 2, 1. Vi pumpar in luft i flaskan. Och när vi gör det så kommer det att bildas ett övertryck i flaskan, heter det. Så egentligen kan man säga typ att trycket blir för stort där inne. Så att det gillar inte att vara där. Den hålls ju fortfarande fast, den här av ventilen som vi har här nere. Men när vi drar i den här lilla spaken som finns, då kan man säga att ventilen släpper. Att det bara, nej nu räcker det. Nej nu räcker det. Nej nu räcker det. Nu räcker det. Nu räcker det. Nu räcker det, precis. Då kommer det här övertrycket att börja arbeta. Istället då för att vattnet stannar kvar i flaskan, så flyger det ut. Det är då den flyger upp. Ja. Och då finns det en sak som heter Newtons tredje lag. Mm. Och Newtons tredje lag säger i princip att varje kraft har en motkraft. Så om den här sprutar ut vatten bakåt, vilket håll kommer den åka då? Framåt. Framåt, precis. Som en rymdraket, fast här använder vi bara vatten.